Hesan allihop. Jag heter Timmy Karl Bertilsson. Just det. Och idag är tisdag. Datum är 3 oktober idag. Just det. Mm. Ja, det är ganska bra, men ändå. Jag ska åka till taxi snart. Så. Det. Med alla mina YouTube-vänner. Skriv in kommentarer till mig. Just det. Unhöka sig eller vill. Så. Och ett till. Prenumerera det också. Sök på mig. Timmys egen vlogg. Suki och den här suki. Men här är min namn. Står kvar. Just det. Ja. Så. Ja. Jag tänker på att jag tänker på gamla kärlek istället, just det. Och jag tänker på flickvänner, det också. Och jag kan träffa med någon, det också. Ja. Det måste jag, men jag använder det. Jag, min första tjej, Matilda, så. Ja, det är jättebra. Ja, och ett till. Han ska flytta själv också. Ibland. Ja, men det är inte jag som ska flytta. Det är han ska flytta. Helt hållet. Ja. Just det. Kan man säga varsågod bara. Det varsågod. Skyll dig själv också. Ibland. Du vill också. Ja. Det är bara jag. Min första. Men är jag. Min första kärlek med tills för Matilda Ruhol ville ha. Hon. Men hon. Nej, vänta. Då behöver hon det med mig. Är det bättre? Ja. Är det bättre än mig istället? Så. Det skulle vara bilden mig och dig istället. Ja, men här kanske är så här par och så. Det är jättebra. Ja, men ni, det betyder att ni är inte tillsammans längre. Nej. Ni är inte i jobb och så. Nej. Varför inte? Varför inte bjuda på Niklas och dig för det? Det ska vara bilder på mig och dig istället. Bättre än det vi kan. Det vi kan inte vi ha. Det är par och så. Ja. Men istället är det för det bättre det så. Ja. Det här är det enda du vill. Matilda. Det här är det enda du vill. Ha mig så. Jag påkvänner så hela tiden till mig så. Ja. Så. Du gör så. Ja.
Herkes jeg vil forka, svarte meg. Men det kan jeg gjøre med endre tekster og med endre bilder vi kan gjøre. Så. Ja, men og et til. Du kan bestemme over til mammor istället. Bättre. Så. Mig som ingen fara. Mig inget kan göra. Nej. Bara för er kan göra det. Ja. Ja, bara så. Ja. Prenumerera och skriv in kommentarer studio. Kommentera studio till mig, vänner. Jag behöver flera vänner kanal. Vänner till mig, studio till mig. På in på kommentera till mig. Ja, tack. Ja. Men inte han ska skriva till mig. Nej. Bara min första tjej, Matilda, ska skriva kommentera till mig istället. Ja. Det kanske blir bra och så. Ja. Men eller kanske exempel, jag älskar dig, hjärtat, min älskling. Du kan skriva någonting som helst med mig, så. Det kan du funka, så. Det är bra. Facebook-bilder och Facebook-texter, vi kan ändra på det. Och Instagram bilder och texter också. Det är båda två appar. Kan men det ändras och så. Ja. Du först sen jag och så. Här kanske det funkar så. Ja. Det är bra. Vi är på imorgon. På i onsdag. Då kan du köra musikstudio då. Ja. Det är bra. Förlåt mig, jag är hjälpare jag. Ja. Det är sånt här är bra, men så är livet, det är kärleken för henne. Det går bra för henne, det är så. Det känns toppen. Det är så. Och gillar min nya videokanal. Och jag är sexig man istället. Bättre än honom. Ja, det är bara jag som är bättre. Sexig man. Så. Men jag är av det. Sexig man. Men ändå. Ja. Jag kan göra det. Mer igen. Fler gånger jag. Ja. Det ska jag tänka på någon. Så. Det är okej. Så. Vi är så imorgon då. Ja. Kram, hej och ett till. Ni måste alltid ska titta här kanalen. Och så. Och ett till. Ni får måste lyssna om här. Min vloggen kanal. Videon, ja, det är bra. Ja, puss och kram.
Hej då. Hej. Jag älskar dig som min... Jag älskar dig, hjärtat, min älskling. Är du tillbaka? Det är...